Pernilla Wahlgren och Christian Bauer har gift sig igen. Vigseln firades här bakom mig med champagne och en storslagen entré där Pernilla red in på en svart häst. Hela det här kalaset bevittnades av nära och kära, vilket också innebär fett mycket kändisar. På plats här i Marbella är ju självklart Ingrosso-syskonen, men också Pernillas gode vän festfixaren Mikael Bindefeld tillsammans med komikern Per Andersson och Stockholms landshövding Anna Kinberg Batra. Och den här festen, den ska pågå i 3 dagar.